Way. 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 Kolla här. Kolla den här grabben. Vem är det här? Jag vet, man ska köra mot andra korgen. Kör mot andra korgen istället då. Ja, är det okej? Hej! Har du kvetsat? Jag vet, men det är för värsta skillnaden. Jag har filmat mina ben. Nej då. Hej. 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 En lev, kom. Hej. Jag ska sluta. Oj, de var så skräpade. Åh, oh, shit. Jag fick första snabbt. Ja, första snabbt.